ja då har ni kommit rätt. För hos oss är ekar skratten syndigt roligt rätt och slätt. Fyll ditt glas och drick sen nu, får du napp så har du tur. Ingen vill hur det kan bli en napp i eldiga Paris. Här får du en äkta kang-kang, fräck med alla tillbehör. Prova själv, om du ej kan vi visa hur man gör. Det är vi som